till sist, och det gör den också här. Jag har fått 15 minuter på mig, jag ska tajta det lite för jag tror att vi är lite efter i tidtabellen. Jag vill också tacka för att ha fått komma hit till Kristinestad. Det var så fint när de tre nordiska flaggorna välkomna i solskenet. Det är alltid ett nöje att få besöka Chita Slow. Känner ni till det här att också Ekenäs, en annan liten stad i Finland, sökte om att få bli Chita Slow? De kom på samma idé som Kristinestad ungefär samtidigt, men de hann inte få in ansökan i tid för att bli den långsamma staden. Man ska inte vara för långsam heller. Nåja, kulturdriven tillväxt. Jag ska börja med att berätta om en förälskelse som har att göra med den här stan. I tonåren besökte jag tillsammans med mina föräldrar Lebelska gården för första gången. Jag blev väldigt förtjust, men jag har tonåren och mycket annat att göra. Jag återkom med min make på hemväg från vår bröllopsresa. Vi tog en sväng till Shetlandsöarna och runda av med Lebelska museet. Och där togs vi om hand av en alldeles fantastisk, initierad, engagerad guide som blåste liv i den här väldigt välbyggda museimiljön. Och ja, sen dess har mitt hjärta varit förlorat till Lebelska gården och till Kristinestad. Och det jag vill komma till är att min relation till Kristinestad, den har mycket att göra med min förälskelse i museet. Det spelar roll vilket utbud en stad har. Vägen till mitt hjärta, det gick genom museet, eller hur man nu ska uttrycka det. Jag vet att Lebelska i alla år har kämpat också med budgeten, med finansieringen, och där delade utsattheten med mycket annat kulturutbud. Så vi ska ta en kort titt på vad man vet om ekonomin när det gäller satsningar på kultur, vad en slant som investeras i kultur ger tillbaka. Vasa universitet genomförde nyligen i fjol en undersökning om vad just museerna ger. Och nu talar vi inte om några enstaka nationella toppattraktioner utan om museer överlag. Och enligt den här färska undersökningen ökar varje enskild museibesökare närområdets ekonomi med 32 till 49 euro. Och det här är då ett genomsnitt för alla slags, ett genomsnitt av besökare, både lokalbefolkning och gäster, turister. Det är ju inte i museets kassa det här syns, utan det syns i butikernas kassa, restaurangerna, övernattningar och så vidare. Och förstås är det många som inte kommer främst eller enkom för museerna, men om museerna inte fanns där så skulle de kanske ha tagit en annan väg. Det skulle vi ha gjort. Eller så skulle de kanske stanna hemma och hängt vid det eller någonting sånt. Det handlar om attraktion. I Tammerfors har man igen i år gjort en granskning av de ekonomiska effekterna av festivalerna i regionen och också andra kulturresmål. Och där har man räknat sig fram till en siffra, jag refererar nu bara, om 2,5 miljoner besökare som för cirka 253 miljoner euro till regionen. Och då vi ser på vad de här har fått i statliga och kommunala understöd, då är det kommunala stödet 632 000 euro. Ur den nationella potten 1,1 miljon, alltså en investering som har gett sig sådär 126 fall i utdelning, så det är en ganska hyfsad affär. Det här ekonomiska perspektivet på vad kultur ger, kulturens nytta omräknad i pengar, det är en uträkning som är både möjlig att göra men omöjlig att göra exakt. Men att det finns en påvisbar koppling, det är alldeles klart. Skulle jag befunnit oss nu i Nyslott så skulle jag berätta vad Operafestivalen och Retretti har gjort för min relation till den stan och varför jag gärna återvänder dit. En markering, ett förtydligande. Det här är inte det primära när jag talar om tillväxt och kultur. Det primära är, ska vi säga, den inre tillväxten, det inre kapital som kulturupplevelser ger. Det är ett kapital som är
sällsynt okänsligt för konjunkturväxlingar. Men alldeles kort stannar vi tillväxt, för det är ett mycket laddat begrepp. Och vi behöver koppla ett annat ord till, och det är hållbar tillväxt. Vi vet att resurser finns inte i all oändlighet. Vi håller på att drunkna under ett hav av prylar. Tro mig, jag håller just på att rensa upp familjens bokhylla och har satt döttrarna på att rensa upp sina klädskåp. Det här håller inte i längden. Vi behöver tillväxt, men vi behöver det, ha tillväxt ur ett hållbarhetsperspektiv. Det är ingen motsägelse alls. Tillväxt blir hållbar när vi hushållar med resurserna, energiklustret. Smartare lösningar så mindre räcker till fler om resurserna räcker till. Var kommer kulturen in här? Från utbildningssektorn efterlyser man idag mycket mer samverkan mellan instanser, mellan sektorer, utraderande av gränser mellan utbildningsbastioner, ett behov av kunskap om och närkontakt med konst och kultur. Ni vet att i många länder så gäller det att inte bara kunna diskutera lite familjeliv och sånt här, och nu kanske berätta om den senaste deckaren. Man ska kunna diskutera allt från familjeliv till kultur, böcker, filmer, musik, och kanske som sagt inte bara senaste deckaren, utan kunna gå in i analys, kunna gå in i ett intellektuellt samtal. Den här stimulansen, det där är en sida av saken. Ännu mer angelägen blir frågan när vi, vilket större jordet talar om att skapa. När vi ser på hur våra hjärnor fungerar, kreativitet, innovativitet, i olika branscher. I matchen mellan Nokia och iPhone så står resultatet idag, och ja, vi vet, Nokia är ganska så utklassat. Det finns de som, när man talar om utbildning, vilket Sture också gjorde, det finns de som tycker att de ser en intressant korrelation mellan, i kampen mellan Samsung och Nokia å ena sidan och å andra sidan hur Sydkorea hela tiden lyckas lyfta sina PISA-siffror medan Finland inte går framåt, inte ens stampar på stället utan de facto backar. Nåja. Det finns en idé med att värdera utbildning, konst, kultur. Vi behöver värdera upp konst och kultur om vi ska ha någonting att ge. Kulturdriven tillväxt. Jag har varit inne på det här, de ekonomiska aspekterna. Jag ska vända på perspektivet. Och då kommer vi till hur våra hjärnor fungerar. Och det här är på riktigt intressant. För nu talar vi om resursutveckling. Man vet idag att konsten talar till de snabbaste delarna av hjärnan. Däremot är den här medvetna, rationella inlärningen inte särskilt effektiv när det gäller att rubba våra tankemönster, att förändra våra invanda tankebanor. Konsten påverkar de snabbaste delarna av hjärnan. Den kan ruska om våra tankemönster, och den goda berättelsen, den om någonting, talar till oss, vilket Barbro var inne på. Det är därför som vi förstår vinterkriget bättre genom att se en film än genom att läsa historieböcker. Det är därför som Tuntematon sotilas visas gång på gång. Det är därför vi förstår varandra bättre, kanske genom en dikt eller en sång. Eller svensk Finland bättre genom att läsa Mumintrollen. Eller barn överlag bättre genom Astrid Lindgrens böcker. Eller ser vår nordiska vår när som helst om året, om vi lyssnar till krigsvåren. Eller om vi ska vara politiska, varför man kan brista ut i We Shall Overcome. Men jag vet inte om det funkar så bra med den grejen. Barbro nuddar vid den goda berättelsen, videoklippet som visar hur någon vågar stå upp mot rasism. Referatet och rapporten talar till de här långsamma delarna av vår hjärna. Berättelsen som föder identifikation talar snabba delen, får igång oss. Det finns ännu ett sätt, det finns de som har sagt att det som kännetecknar en civilisation, det är tre
grundpelare. Det finns en teknisk utveckling, det finns en fungerande vårdapparat och det finns ett kulturliv som blomstrar. Plocka bort en av de här tre och hela civilisationsbygget vacklar. Vi har ur olika perspektiv ägnat oss åt det regionala idag, åt broar mellan regioner. Det här brobygget, det finns inbyggt i konst, kultur, i berättelse. Och därför till sist några korta ord om lokal konst och var den har sin plats i det stora hela. Och jag vill hävda att all konst är lokal. Och så tar jag ett steg vidare och ser att all god konst är lokal och universell. Titta på Nobelprisförfattarna, både de som vi har i vårt land, i andra nordiska länder. Eller ta en Herta Müller, som för några år sedan var ett utmärkt exempel på det här. En som gräver där hon står. Hon skriver om en utsatt tysk språkminoritet i ett litet hörn av Rumänien. Där har vi konst med rötterna i lokalsamhället men med en fullkomligt universell bärkraft och en styrka att nå och föra dialog och skapa förutsättningar för samverkan långt utanför regionen. Där har vi gränsöverskridande kulturdriven tillväxt. Tack!